Emil Andersson på plats på den första Parasportgalan. När jag säger det, hur är känslan då? Men det är spännande. Det ska bli kul att se vad det blir av kvällen. Så jag är spänd. Du själv är ju nominerad i två kategorier. Dels årets manlig idrottare men även årets lag där tillsammans med Linus Karlsson. Vad tror du om dina chanser att ta hem ett pris här ikväll? Men de är väl goda tycker jag. Årets lag så tycker jag vi har väldigt bra chans i. Men manlig idrottare tror jag blir väldigt tufft. Karl till exempel har ju varit väldigt stark och på Paralympics då, så det blir tufft. Men årets lag har vi nog bra chans i tror jag. Den där segern du och Linus stod för mot Kina klingar ju fortfarande som ett härligt minne. Hur ser du tillbaka på er turnering med lite distans? Ja men precis, just den Kina-matchen är den man tar med sig så otroligt mycket från Rio då. Att när Linus slår in matchboll mot Kina och man får det här lyckoruset i kroppen, det är otroligt härlig känsla. Så det är såklart där man tar med sig väldigt mycket från Rio. Vad ser du som kvällens höjdpunkt här idag? Men det blir väl årets slag då, där vi är favoriter kanske till att ta hem det och nominerade då. Så det blir väl, man får sitta lite på helspänn där och vänta in det. Men samtidigt få se vad det blir av galan idag. Det är spännande att se. Det snackas här om att du är ensam på plats från bordtennislaget. Hur är det att ride solo så att säga? Ja precis, nu blir det lite extra press på mig här då. Nu när inte Linus är med, så vi får väl se. Men det blir nog bra tror jag. Har du förberett takttal? Lite, men inte så mycket faktiskt. Vi får köra lite på inspiration, tror jag. Önskar en trevlig kväll. Ja, tack så mycket.